också ta. Har du överseende med att vi ölar lite grann här? Ja, jag hörde ni. Ja. Vi kanske kommer vara lite småfulla på slutet. Ja. Lite pladdriga så där. Då får du det är smart för en timme. Touché! Och jag måste göra så här, jag säger hej Kjell, för det här är första gången vi träffas officiellt. Men du har sett honom på dansgolvet? Massvis med gånger. Är det så här? Och alltid önskat att tempo musik. Kommer han fram och önskar? Ja. Men det märks när en människa går igång på det man faktiskt gör.